Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny vlogg här på vår kanal. Den här veckan blir det ännu en tävlingsvlogg för jag och Bella ska iväg till Falköping och hoppa lite granna. Min röst har inte riktigt vaknat till så här på morgonen känner jag. Och när det här tävlingen, jag har liksom inte orkat hålla på och greja igår, för nu är klockan ja, typ 9:30 och jag kommer starta antagligen. Ja, jag vet inte, runt 1:30, 2:00 någon gång skulle jag tro. Så jag känner att jag gör det idag som jag behöver göra. Så nu har jag varit såhär, vilken kavaj ska jag ha för det första? Då tänkte jag att jag kanske tänkte ha grått. För att vi hade fått nya, snygga, gråa successchabrak. Men så insåg jag att de här, de är mörkare än vad den här kavajen är. Och en annan färg, den här är lite liksom, vad ska man säga, varmare i tonen än vad de här schabraken är. Så det blir det inte, utan istället så tänker jag att då kör jag på min vinröda kavaj ifrån Montar. Och så får jag se lite vilket schabrak jag kommer ha till den. Okej, hörni, det blir den här outfiten med det här gråa schabraket med vinröd kant ifrån Equestrian Stockholm och min vinröda kavaj. Tycker att det är väldigt snyggt. Så nu ska jag ta och börja packa in lite grann i transporten. Tror inte att jag har någonting som behöver putsas, för jag putsade ändå av det igår som jag kände att jag behövde putsa. Så nu ska jag packa och förbereda och greja och sen ska jag ta in Bella. Så där, då var tjejen inne och jag ska ta och borsta henne och göra henne redo för dagens tävling. Och idag var planen egentligen att vi skulle hoppa 1:10, men jag ändrade faktiskt klass för några dagar sedan, för hon har känts ja, men lite sådär nu i veckan. Ni vet ju att Anna har pratat om att fokus har känts lite sådär nu, men Bella, hon har egentligen känts jättebra fram till den här veckan och hon har känts lite, ja vad ska man säga, trött typ, lite loj, lite trött, inte riktigt i så god form som hon varit sen tidigare. Och det är ju helt normalt så här på hösten. När ni sätter päls och sådär, då kan det lätt bli att ni känns inte riktigt helt hundra. Så därför valde jag att gå ner en klass. Nu ska jag hoppa 1 meter. Det är bedömning A1A, vilket innebär att man först hoppar en grundomgång. Och om man är felfri i den, så då går man ut ifrån banan. Och sen så hoppar man en omhoppning igen lite senare. Det var jättelänge sedan jag hoppade en sån bedömning kan man säga, så jag hoppas ju att vi ska bli felfria så vi kan komma till omhoppning. Det blir ju lite som hoppa 2 klasser när det är en sån bedömning. Så jag är ändå ganska så taggad. Hade egentligen tänkt tävla nästa vecka också, men jag känner att det har blivit lite för mycket för mig nu det senaste, så jag orkar inte tävla mer. Så det blir den här tävlingen och sen så blir det nog några veckors tävlingsuppehåll för min del, för det har som sagt blivit lite för mycket för mig och jag känner att jag behöver faktiskt vara lite ledig ibland också på helgerna. Så är planen nu i alla fall. Vi hoppar 1 meter idag, sen så får vi se lite senare i oktober vad det kommer bli för tävlingar och för klasser. Bella, du ser lite trött ut, gör du. Får hoppas att du pignar till sen. Thank you.
Hello sweet dear friends. Nu ska jag bara. Nu har jag använt. Jag är taggad. Ja, bra. Jag känner mig extremt lugn. Nästan lite så här otaggad, men det kanske är bra för då blir man ju lite lugn och fin i ridningen. Ja, och jag tänker också att varför ska du gå runt och vara taggad nu när du inte rider om flera timmar? Nej, så det är ju ingen idé egentligen. Nej. Men alltså Emma, vad är det egentligen som hänger här? Här. Ja, det kan ju hända att jag lite spontant har köpt en dressyrsadel. Vi hittade en begagnad som ska vara exakt likadan som din. Ja. Samma mått och allt sånt där, så jag vet att den passar. Så då hittade vi en begagnad för bra pris. Så den har vi fått hem nu. Jag ska, ja men såklart testrida och sådär, så jag märker att det känns helt bra och sådär. För jag köpte ju en sadel i våras var det va? Som skulle vara liksom helt utprovad efter Bella. Lite större i sitsen. Men då insåg jag att den blev för bred för mig. Så jag fick ont i både ländryggen och höfterna när jag red. Så då lämnade jag tillbaka den. Och så har jag insett att ska jag ha en dressyrsadel, då får nog banden mig vara en exakt likadan som din. Som jag vet att jag faktiskt kan rida i. Ja, och som du ändå trivs med också. Så att jag är jätteglad. Det känns skönt att vi kan ha flera sadlar nu. Ja. Och jag menar, den passar ju på Fokus, Pebba antagligen. Den passar ju alla, inklusive Bella då. Så att det känns väldigt skönt. Så vi testkör väl en typ på måndag eller någonting, idag är det ju lördag. Men ska vi ta och bege oss mot Falköping eller? Det gör vi. Vi har inte hunnit tvätta vårt transport sen vi var i Skara. Så den är jättesketen typ bara här. Jag fattar inte riktigt varför, det har ju verkligen runnit ner längs baklämmen också. Men den har ju klarat sig bra, fast i och för sig, vi åkte ju aldrig fort liksom i geggan, utan då körde vi jättelångsamt. Här var ju verkligen i när det spöregnat så mycket. Så det kanske i och för sig inte är så konstigt. Men ser kanske inte jättefint ut. Men skitsamma som du brukar säga. Exakt. Det sista som packas in i Bellas kylskydd. De har jag liksom packat ihop med varandra. Så ska det nog hålla bra. Och sen så har jag också med mig faktiskt hennes regntäcke. För nu är det ju fint väder. Men enligt prognosen ska det regna sen i eftermiddag. Så ifall hon behöver liksom gå ute på tävlingsplatsen. Så har vi med oss ett täcke. Så att inte hon eller utrustningen blir blöt helt enkelt. Det är väl egentligen das var alles, som vi brukar säga. Som man säger på tyska. Ja, exakt. Hejdå gumman! Hejdå peppan! Så jäkla söt. Ja. Ja, men då rullar vi mot Falköping. Och som jag sa förut så ska ju inte jag tävla nästa vecka som planerat. Och jag känner mig, alltså jag var väldigt motiverad för sedan några veckor sedan. Men nu har jag nog en liten motivationsdipp. Och jag tror att det beror på att vi inte har hopptränat nu det senaste. Kan så vara. Det är så segt. För det, jag tycker ju det är mycket enklare att åka iväg och träna. Bella går mycket bättre då än när man hoppar hemma. För hon är alltid ganska så oengagerad hemma. Hon tycker liksom det är roligare att komma iväg och hoppa och träna och sådär. Hon går ju alltid väldigt bra på dressyrträningarna. Till exempel åker vi iväg. Så jag saknar verkligen att hoppträna. Så jag känner att vi får lära försöka komma iväg och hoppträna någonting. Problemet nog också är att de bygger om E20. Jag skulle precis säga det var därför jag började prata. För att E20 är liksom avstängt om man ska åka mot Göteborg. Från vårt håll, eller från Vara ända till Vårgårda. Och det innebär att det är väldigt krångligt. Då måste man antingen åka Sollebrunn som är så här. Om vi ska åka och träna för sten då. Exakt. Eller så får man åka Vårgårda, vilket blir en väldigt, eller vad säger, inte Vårgårda, Herrljunga menar jag. Vilket blir en jätteomväg. Så just nu känns det som att det är lite onödigt att åka och hoppträna. Men vi kanske bara kan se till att åka iväg till ridhuset någon dag. Ja, för att då blir det ju ändå annan plats. Eller paddocken på ridskolan liksom. Det spelar ingen roll om vi är inne eller ute. Men jag förstår att du är lite, ja men dippig i motivationen. Och det är ju helt okej att vara det. Och jag tycker heller inte att, känner man så ska man inte tvinga sig själv till att tävla heller. Nej. Utan då är det väl bättre att avboka och ja, men se till att ta en extra tur i skogen. Eller kanske boka in en rolig hoppträning, kanske ihop med en kompis. För det är många som alltid frågar, hur gör man när man har en motivationsdipp? Och det är ju inte alltid så lätt. Men man får bara försöka ändra lite i sin plan. Och ja, men hitta vad som man tycker är kul liksom. Ja, exakt. Men nu har jag kommit på att nästa tävling för mig då, det blir den 21 oktober. Det är en fredag i Grevagården. Då ska jag hoppa 105 cm. Så då har jag ändå någonting att se fram emot. Och sen så, nu nästa vecka har vi ju dressyrträning. Men jag tänker att veckan därpå, då kan vi hoppa. Då kan vi kanske åka iväg och hoppa eller hoppa och träna eller något sånt där. Jag vet inte, det kan ju hända att man hittar någon reservplats på någon klubb som ligger liksom norr utom Vara också för någon tränare. Så att bara, det händer någonting, för jag känner att jag behöver, ja, men en knuff i rumpan och träningshjälp och sådär. Ja, men det låter som en bra plan tycker jag.
Då var vi framme. Mattanten fixar hö till Bella. Jag är alltid hötant tydligen. Ja. Oh, hej. Gud vad tjusigt ditt hår, Anna. Tycker du? Ja, tack. Så fint så. Även om du ska till frisören på onsdag. Ja, nu idag när den här... Nej. Jo, när den här videon släpps. Jag vet inte hur mycket man ser, men jag har ju lite utväxt. Ja, det är inte mycket. Nej, men jag stör mig lite på när jag har lite rödaktigt hår. Mm. Då blir liksom utväxten så grå. Mm. Men hur ska vi öppna till den här tjejen nu då? Ska vi öppna i bak istället? För det blir ju ganska trångt här mellan transporten. Ja, men det kan vi göra. Det blir bra. Så smutsig är väl inte du, va? Lite bajs på benet såklart. Hallå Emma, har inte du tävlat med det här schablaget förr? Jo. För du har glömt att ta bort den här lappen på hela sidan. På loggan. Den här. Skamligt. Är det inte för dåligt, Sigrid? Vad tycker du? Ja, vad ska vi bestraffa Emma med? Inget godis förresten av året. Nej, just det. Eller vad säger du, Bella? Vad fin din man är. Då kör jag och Bella igång vår en meter runda här. Jag tycker att jag har en bra galopp till första hindret. Hon tog min halvhalt innan nästan lite för bra. Så det var nästan så att hon stannade upp lite precis innan hindret. Men jag tyckte ändå hon hoppade väldigt bra på det. Nu här hinder nummer två. Tittar hon till på det så här. Oj, hon liksom studsar till och det blir jättekonstigt. För jag trodde att hon skulle springa åt sidan. Men sen försökte jag ändå få henne att gå framåt mot hindret. Så vi rev då tyvärr det. Det blev ju väldigt klumpigt och synd. För resten av banan kändes jättebra. Nu den här linjen flyttar vi på fint på de 6 sprången som det ska vara. Och hon känns så himla med mig hela rundan. Även här nu på oxen som är hinder nummer 5. Snett igenom hoppar hon superfint på. Och luftigt och bra och jag får bra flyt. Här på nästa långsida så är det 7 språng mellan hinder nummer 6 och 7 och det funkar också jättebra. Vi fick väldigt bra flyt där, kommer lite in till det räcket men ändå räcker fram superfint till den oxer som hon hoppade jättebra på. Nu är det dags för kombinationen och jag är så glad för den här, kändes jättebra. Kombinationen har känts, ja men på förra tävlingen så stod hon ju emot lite grann i den men här nu hoppade hon superbra i kombinationen så det var väldigt skönt att den kändes så pass bra. Och nu hinder 9-10, då kommer jag här snett igenom på det räcket och sen båge till den här också och det kändes återigen väldigt bra. Så jag var nöjd med den här rundan. Ja, då har vi ridit klart och vi är klara för dagen och tänkt avsluta den här vloggen. Och jag är så trött på de här jäkla 4 felen nu som vi har haft i varje en meter runda det senaste. Och liksom en sån här runda där allt känns jättebra förutom på 2:an där hon tittar till. Vilket jag absolut inte var med på att hon skulle göra. Då hade jag kanske hunnit förbereda lite mer men jag menar... Hon har historiskt sett tittat någon gång på såna här våghinder. Mm. Men det var länge sedan nu och vi har hoppat våghinder flera gånger på tävling ja, efter sommaren. Så jag tänkte att ja, men det borde inte vara några konstigheter. Så jag var inte med på det, Bella. Du ställde mig lite ovetandes där. Men förutom det då och att jag inte riktigt hängde med över hindret så att hon red där. Så tycker jag att jag red bra hela banan. Och hon kändes jättefin hela banan. Bra flyt.
tyckte att jag red bättre än vad jag har gjort vissa av de senaste tävlingarna. Så jag är nöjd men samtidigt lite besviken, kan man väl sammanfatta det så. Ja, och det är ju inte konstigt, för jag förstår varför du är besviken. Men jag tyckte att du gjorde en jättefin runda utöver det där lilla jag tänkte säga misstaget, det är det ju knappast. För jag menar, hästar kan bli fjantiga och det är inte alltid vi är med på det. Jag menar, hade Fokus gjort en sån grej så hade jag ju bara varit med antagligen, för att han är lite mer spänd häst. Bella är ju överlag inte en spänd häst, så att då blir man ju lite mer förvånad när det händer. Såklart. Ja, men nu känns det ändå ganska så skönt att jag inte ska tävla på några veckor. För jag känner att hon är liksom lite loj mot vad hon brukar vara. Jag tror det har med pälssättning att göra. Så jag tror det kommer passa bra att vi har lite lugnare veckor nu. Mm. Jag tänker att hon kommer att få lite mikrovila nästa vecka efter dressyrträningen med några dagars vila och sådär. Så ja, jag har en plan. Och så sätter vi på tävling om några veckor igen, helt klart. Det låter bra det. Men nu ska vi lasta och försvinna från de här jobbiga flugorna som Bella säger. Mm. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera på både den här kanalen och vår podd. Mm. Podden hittar ni i beskrivningen som vanligt. Hej då!